Annars ser han av. Jag är inte, jag ser den. Han kommer fort här nu. Oh, min låda. Din låda behöver komma nu. En stor båt här. Finns det en båt här? En båt? Båda är nö, men din låda, din, ja, din låda räddade mig från Malven att han inte kunde köra över mig. Ja, lådan är borta. Ja, han körde sönder den, men jag fick Malven. Det är låda på gång. Annars ställe. Ja, det dog av en airburst.